Vi ska börja runda av den här dagen och det ska vi göra med hjälp av våra internationella gäster alldeles strax som ska få komma tillbaka på scenen. Men först ska vi välkomna upp på scenen Agneta Marell från Umeå universitet. Välkommen. Och som håller på att få, nej, du har en mikrofon där. Vad bra, välkommen upp på scenen Agneta. Vi ger en applåd. Hej. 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 Du har förstås suttit och lyssnat här under dagen. Du är vicerektor på Umeå universitet med ansvar för samverkan och innovation. Vad gör man då? Ja, man jobbar väldigt mycket med samverkan och med innovation. Det handlar väldigt mycket om olika typer av samarbeten, mycket som vi har hört här idag tidigare, men det handlar också om innovationsstöd, inkubatorer, möjligheten att kommersialisera forskningskunskap eller kunskapstillgångar. Så att ja, en ömsesidig växelverkan mellan akademin och omgivande samhället. Universiteten har ju förstås varit med här i diskussionerna. Nu kanske vi inte har haft någon representant förrän du kommer upp. Hur ser man på, hur ska man tänka när man kommer från universitetsvärlden och så tänker man samverkan? Hur tänker du? Vi tänker att samverkan, precis som många har varit inne på här idag tidigare, det är en ömsesidig process. Det ska leda till nytta för båda parter. Det finns lite forskning som visar att 20% av olika typer av samarbetsprojekt i olika former är det som lyckas. Och då har vi alltså 80% som inte lyckas. Och då har man identifierat 3 faktorer. Och det ena är att man inte har gemensamma mål. Det andra att man inte har sett tid och resurser, att man inte har engagemang. Och vi kan väldigt lätt se att det är också de faktorer och kriterier som många har nämnt idag. Att det är det som är viktigt för att samarbeten och samverkan faktiskt ska gå i hamn. Att man bör tänka på det. Men för oss är det ju ömsesidig kunskapsöverföring också. Både från akademin ut i samhället. Men också den andra vägen naturligtvis. Vilka frågeställningar, vilka utmaningar finns det? Hela vår utbildning är en stor del av vår kunskapsöverföring också med studenter som får ny kunskap på olika vis. Ja. Det är viktigt att samarbeta, men ska man alltid samarbeta? Är det liksom alltid bättre med samarbete än inte samarbeta? På samma vis som att om det ska leda till ömsesidig nytta för oss då, så är det ju jätteviktigt att vi hittar former som driver utveckling och kvalitet i forskning och utbildning. Och på samma vis för den andra parten så måste de ju hitta vad är det för kvalitetsdrivande som finns i det här samarbetsprojektet. Och vi är ju lite, jag ska inte säga att vi är nya, men den senaste tiden har det varit ganska mycket uppmärksamhet och vi jobbar ju mycket med att hitta faktorer som på något sätt kan utvärdera eller som vi kan mäta mot för att säga att det här är bra samverkan. Så lika väl som att vi kommer att gå in i fler samverkansprojekt och samarbeten så måste vi också hitta kriterier som gör att vi kan säga nej. Och det här är ju minst lika viktigt så att vi verkligen jobbar med de projekt som driver nytta och utveckling för båda parter. Så absolut, det kommer det att göra också. Det är en balansgång där. Och nytta för båda parter säger du. Vi har pratat väldigt mycket om näringslivet och business och att man börjar och slutar där och sådär. Men jag tänker att du också tänker att det måste ju finnas forskning som kanske inte producerar resultat dag 1 och som inte är så resultatorienterade på kort sikt. Kan man säga så? Ja, och det är naturligtvis väldigt, väldigt viktigt. Vi tittar ju på både i samarbetsprojekt, då måste man ju hitta nyttan naturligtvis för båda parter och för forskning och för utbildning. Och den kan ju vara långsiktig eller kortsiktig. Men det finns ju också projekt då där vi inte kan hitta den här nyttan och då kanske man inte ska gå in i samarbete. Men det gör ju inte att inte de här forskningsprojekten har relevans och ändå ska drivas fastän på andra sätt i så fall. Och så marknadspotentialen kanske inte är det som är avgörande för att bedöma vilken typ av forskning som vi ska göra. Men däremot kan det ha en relevans för att bedöma om det är ett bra samarbete eller inte i någon form. Men inte uteslutande. Så att det är viktigt. Det gäller att hitta balansen där också. Det finns ju någon slags diskussion om att universiteten och högskolorna har blivit ganska många. Har ni blivit för många? Det var en svår fråga. Det beror väl lite grann på hur man både samverkar internt mellan
akademiska institutioner och hur man kanske profilerar sig på olika vis. Och här pågår det ju en politisk debatt kring hur många lärosäten det ska finnas och vilken inriktning man ska ha. Och för att inte föregå någon diskussion som var i senaste fördelningen där det var 3 nya grupper som etablerades så tror jag att jag passar lite på den frågan hur många lärosäten vi ska ha. Det var kanske mer en politisk fråga. Du, OECD lämnade ju en review här där de kritiserade lite grann det framförallt förra regeringen då hade gjort i universitetsvärlden. Svag styrning, sa de, en brist i det strategiska ledarskapet. Håller du med om det? Nej, jag tycker att lärosätena ska ha betydligt mer autonomi än kanske vad man har idag. Så att jag tycker att vi går åt rätt håll. Däremot så kan man ju diskutera hur och på vilka sätt sen resurser fördelas till lärosäten. Vilka utvärderingskriterier som kan finnas och på vilket sätt som resurserna fördelas. Men att man på varje lärosäte för att minska likriktning till exempel och öka möjligheten för profilering för olika lärosäten så tycker jag att autonomi på lärosäten med ganska tydlig riktning snarare kanske på hur viss typ av utvärdering ska ske. Men en långsiktighet är naturligtvis väldigt viktig också. Både när man jobbar med samverkan i olika typer av projekt som någon var inne på tidigare. Det tar lång tid att bygga relationer. Men det är det också för att bygga en struktur för att möta samhällsutmaningar. Om vi ska ställa om våran verksamhet, till exempel vår organisation för att möta samhällsutmaningar som är mer tvärvetenskapliga samtidigt som vi ska säkra att varje forskare både har sin hemvist i sitt eget ämne och kan vara excellent där samtidigt som man ska kunna jobba tvärvetenskapligt. En sån omställning tar ju naturligtvis tid. Och det bör man ha med sig tycker jag. Så långsiktigheten är viktig. Stanna kvar på scenen Agneta and please welcome back on stage Keith and Kees. We give you a big hand. Keith and Kees, you've been sitting listening all day. Maybe the first question to you is you've been listening to the Swedish programs here, the VINNOVA programs. What do you bring back, Keith? You may recall I put a slide up, one of my first slides, that's indicated that maybe there are a lot of similarities between Sweden and the UK. Well, what I've heard today is many of the issues that we face in the UK being discussed here in Sweden as well. So that's sort of reassuring that we're all grappling with the same sorts of problems around collaboration, scale, digitization. I could go on and on. But I suppose what that underlines for me is that we have to work on these things more together than maybe we are at the moment. So you've been talking a lot about collaboration within your country, and that's really important to get that right. But I think if I'm taking away one thing from today, it's to try as hard as I can to connect our two countries together, our really strong institutions that are working on these really important programs, whether it's in life sciences or in high-value manufacturing, because together we're much stronger. And as I said earlier, international global market opportunities and societal challenges can only be solved together. No one country can own a whole value chain anymore. Absolutely. Kees, you don't agree? No, here is a phrase from the British Parliament. If you agree on what somebody's saying, you go all together, here, which is lively and very interesting. The Swedish Parliament, we are not that outspoken. We don't do that either. We just yell at each other usually. So I agree with Keith. Partly, maybe to be added, Sweden as the Netherlands both are small countries. We have I don't know if it's good luck or bad luck, it's just a fact. We're in between the UK, a very Anglo-Saxon system, and Germany, also known for their Rhineländisches Modell. And it reflects the country of the Netherlands. Sometimes we have Anglo-Saxon nasty habits, and sometimes we keep on talking like forever. What I also learned, there were some comments on Twitter on my team. As I understand, Kees did not show a ranking of equal opportunity societies. I bet you that Sweden would be ranked absolutely number 1. Maybe there wouldn't even be a number 2 or 3. And I had 6 men on my team. My current team has 4 women, and they're all doing very well. When I built the team with the 6 men, there was one woman who applied. I knew her for a very long time then. I wanted her in my team, and to make a long story short,
the salary negotiations ended because of budgetary constraints. Basically, she was too expensive. So that's the heart of the story. It has nothing to do with gender. I wanted to make that point. Okay. Agneta, international collaboration in the academia. What do you say? It's something that everyone do in different aspects. I mean, as a researcher or as a lecturer, you always have an international relationship in your research or in your education. So that's not new for us in academia. But to also have international relationships or collaborations when it comes to public services and businesses, we do have that, but not as long tradition as internationalization when it comes to research, I'd say. So if you two would leave the audience with just one or two pieces of advice now that they are moving out of here and into real-life collaboration, Keith, what would that be? Well, I noted at the beginning that there were lots of business people in the audience, and I was listening intently to the way in which all of your speakers were describing the way business was engaged in your programs. And you probably picked up a flavor from my presentation that I'm very pro-business pull. This is why I do the innovation job, really. Massive supporter of our research base. It's incredibly important. But the area that I always felt was too weak in the UK, and it's partly a structural economic issue, is the business pull. So for the business people here, if you're not involved already in these collaborations, please do get involved, and get involved in making those international connections with the UK. Some people have already spoken to me from businesses today saying we're really interested in learning more about what's happening in the UK. So it's really that I'd like to say. Thank you. Kees. Yeah, I couldn't agree more, I'm afraid. Maybe addressing the university people, it may sound as if it would be a devastation of the autonomy of universities, and we were out there to kill them. Actually, we're not. It's not getting worse. It will be getting better if you get more involvement with stakeholders other than the academic stakeholders, because it will be more fun. That was something to learn, maybe. Next time, Kees, we invite you to Sweden. We promise we will have wine for lunch. Kees de Gooijer, Kees Hodgkinson, and Agneta Marell, thank you very much for coming here today. Thank you. Thank you. Thank you.